Det är P4 Sjuhärd som berättar om Matilda som föll ihop på gatan. Och då ringde 12-åriga Vincent 112, för han förstod ganska snabbt vad det var som hände. Hon hade nämligen fått ett epilepsianfall, föll ihop på trottoaren. Han cyklade då förbi och ringde 112. Och genom en efterlysning senare på sociala medier så fick Matilda, som ju förstod att det var ett stordåd, till slut träffa sin hjälte. Och här ser vi dem tillsammans. Amen. Ja. Bra jobbat. Mm, bra jobbat, Vincent Rinaldo, som nu finns med oss. Välkommen till Sverigesvepet. Ja, du får ta oss med till den här dagen. Du var alltså ute och cyklade. Vad var det du såg? Nej, men jag såg en tjej som låg på marken. Hon skakade väldigt mycket. Så då förstod jag att något inte var rätt. Och så såg jag att hon blödde också mycket på ansiktet. Och vad var din första tanke? Att man för min... Jag hade ju min kompis med mig också. Han sa att det är bra om jag ringer mamma och så. Men ja, det är för sent, för det kan ju vara allvarligt här. Så då ringde jag 112 på direkten. Och ambulans kom ju också och hämtade Matilda. Du har ju fått träffa henne, men hon är så glad och stolt över din insats att hon har också valt att lämna en hälsning till dig via oss här på Sverigesvepet. Och vi ska lyssna till vad Matilda säger. Han gick fram så till en främmande person liksom, som ligger ner och krampar. Tycker jag är otroligt modigt. Jag själv som 12-åring hade nog inte ens vågat göra det liksom. Om jag får hälsa någonting till Vincent så hoppas jag att han mår jättebra. Och att jag hoppas att han själv förstår liksom vad han har gjort. Han har gjort något otroligt. Han har liksom räddat en människas liv. Så ja, jag hoppas han kan känna sig stolt i alla fall på att han mår bra. Fina ord. Vad känner du när du hör det där, Vincent? Det är väldigt fint. Man känner nästan att det kommer tårar. Ja, men du gjorde ju verkligen någonting väldigt, väldigt viktigt, och du agerade precis så som man ska göra. Man ska hjälpa sina medmänniskor och man ska ringa 112. Så att, vi får väl säga att du är ett riktigt föredöme helt enkelt. Har du fått mycket reaktioner på det här? Ja, det kan man säga. Det ska du ha, och du är ju verkligen en sann förebild. För det är ju kanske inte alla som skulle ha den där skärpan och veta exakt vad man skulle göra. Gör som Vincent, ska det bli slutordet. Tack så jättemycket för att du var med i Sverigesvepet. Ha det så bra. Dagens hjälte. Och med ett otroligt häftigt namn har också Vincent Rinaldo.